Ett första försök. Många justeringar återstår. Men här är min produktion hittills. Problemet som ni märker är de som hänger långt ner, de stannar ju inte med en gång utan de fortsätter att gunga. Så eventuellt ska jag ta en plexiglasbit här istället på de långa, de som hänger lågt ner. Försöka få det lite stabilare. Eventuellt sakta ner hastigheten också. Den första gitarren jag byggde var den här, som är en Gibson CS-356, Custom Shop 356. Sen blev det en Hagström Super Swede. Och sen blev det den här, som är efter eget huvud. Den har progressiva band som så att bassträngarna är längre än diskantsträngarna. Sen tänkte jag skulle pröva någonting akustiskt. Och då gjorde jag en ukulele åt Chris. Den ser ut sådär. Därefter blev det den här gitarren. Som har avfasat här för armen. Och den har guld här inuti och i logotypen. Sen ska vi se. Nummer 6 blev nog den här, den klassiska gitarren. Som är en Ramirez-gitarr. Är väldigt lätt och låter väldigt bra. Vad bidde det sen då? Sen tror jag att jag gjorde den här lila basen. Det är egentligen Cornelius, vår för detta fosterson, som ska ha den så småningom. Den är också ganska smidig. Sen tror jag att jag gjorde den här Firebirden, som också då är en Gibson. Men den här är gjord efter konstens alla regler med rätt typ av stämmare och rätt typ av mikrofoner och allting. Jag är ganska nördig med detaljer. Sen efter det så gjorde jag en lite plojig bas som drar en banjo skulle jag använda. Den är gjord i form av en spade eller skyffel. Men det blev också ett jättebra instrument, men den har jag ju lämnat ifrån mig. Och sen blir det den här banjon. Som även drar en banjo jag haft med sig och spelat på. Nu tror jag har pratat om alla. Nej just det, den här akustiska stålsträngade. Den har också till viss del progressiva band. Och här har jag det här, min egen utformning av huvud. Och sen är ju logotypen överallt också. JD, men det är egentligen JOD för Johan Olof Duné. Sen kommer jag sätta upp, tanken är att det ska bli, jag vet inte var jag ska ställa ut det här, men tanken är att det ska vara en beskrivning av varje gitarr också, med vilka träslag och vilka mikrofoner och hur lång byggtiden var och så vidare. Men
Nu pustar jag ut lite över jul här. Vi har många andra projekt. Ni ser att det är en smula rörigt i bakgrunden. Det är olika syntar som jag håller på att renovera här. Jag har inga brist på saker att jobba med. Tack för titeln. Hej då!